a production of christianshorn.com. Då sitter vi här backstage nu med Anna-Lena Berglind, som är allt emellan musiker, bokförfattare och film, tv, framträdande och stand-up comedian. Och det är väl lika bra vi kör igång med den tuffaste frågan direkt. Hur hinner man med allt det här? Tar en dag i sänder och en timme i sänder och en minut i sänder. Annars blir man stressad. Men är man bara här och nu i det man gör så är det ingen fara. Det är det du satsar på nu? Framöver? Framöver är en ny ståuppshow och en ny bok. Och så sjunger jag, ska gå på jazzkurs. Och verkligen lära mig sjunga jazz på riktigt. Det är vad jag håller på med just nu. Kanske, men en dröm, hinna lära mig dansa shuffle också. Där är det egentligen du börjar med? Var det musiken, böckerna, tv och stand-up och sånt? Nej, så jag började med roliga timmen i skolan. Och sen var det hela tiden, alltså varje fredag, ny pjäs. Och jag skrev sånger till sånglektionerna. Och jag skrev på en bok som heter Det hemliga huset, en deckare. Där min klass medverkar, alltså de var huvudpersoner i boken som är väldigt spännande. Så jag har alltid hållit på med allt. Och sen när jag började leva på det, det gjorde jag redan som 19-åring, så blandade jag också allt redan då. Så jag har alltid gjort allt. Jag tycker det hör ihop. Va? Och ibland när man kommer på en textrad så känner man, ja det är en... Någon som klirrar flaskor. Man kommer på en textrad och säger, ja det här är en låt. Eller, och det här är en stand-up. Eller är det både och. Man lånar av sig själv. Ja. Stand-up är ändå en väldigt publik grej. Det är också väldigt ensamt. Stand-up är mer ensamt än böcker. För att man är så ensam om att skriva sitt material. Och att sen så ensam om det går åt helvete. Och det svåraste är ändå stand-up. Det är också det svåraste att skriva. Därför är det så avkopplande att skriva en roman. Faktiskt. Eller att sjunga på scenen. Och berätta. Jag sjunger alltid berättande sånger. Så att jag når publiken. På något sätt, på samma sätt som stand-up. Till och med mer ibland. Men det är ju så mycket lättare än att med stand-up. Härligt, vet du, allting är helt glansfritt. Ingen som har emot det som har ju inte. Det kan jag tänka på. De här är ju som ekonot. Jag brukar skoja med de som simmar förbi mig. Ja, ser det gå till. Som jag fann rätt stygg. Sent i kväll när jag var full, jag kände mig så snygg. Eller aldrig tänkte jag, och se jag knacka på. Jag sa att jag är här nu. Han undrar varför då. Vi var inne i somras, det var skitväder här, så vi flydde dit. Och den poolen,
Så barnen, de hade ju så roligt. Barn i polar har kul. De plaskar, de tjoar, de kimmar, de stänker, hoppar ifrån fel sida och håller på. Och vuxna, dumma människor bör skälla på de här ungarna. Jag säger, vi ska vara glada så länge de håller på så. Ja, det ska vi. För ser man en unge som står alldeles tyst och stilla, då kommer jag säga fan på att den jäveln pissar i polen. Oh,
Och då känner jag mig inte ensam. Det är terapi. Både för mig och publiken. Så att, hade jag gjort stand-up på heltid så hade jag nog dött av prestationsångest. Så jag måste koppla av mig och göra annat. Nu låter det kaxigt mot riktiga författare. Att jag kopplar av mig och skriver en bok mellan stand-upen. För det, alltså det, att, det kräver ju väldigt mycket, ska man säga, att nöta en stol. Att sitta och skriva en bok. Och det kräver så mycket tålamod. Man kan inte slarva där. Så det tar ju väldigt, väldigt tid att skriva en bok. Så att, det låter ju förmätet att säga att jag gör det för att koppla av mellan stand-upen. Men jag tycker att det är lättare. Alltså det är mindre prestationsångest att skriva en bok än vad det är att skriva skämt som folk ska skratta åt. För att i en bok kan det vara lite smålustigt. Publiken kräver inte att de ska skratta ihjäl sig var 30 sekund med att läsa en bok. Men i stand-up så har de betalt för att få skratta. Jag bara måste leverera. Det är det som är svårt med stand-up. Ni ska vara varmt välkomna till Stockholm Live! Och ikväll gästas den kungliga huvudstaden av Anna-Lena Brundin och Magnus Bettner. Och som alltid har vi våra hus-DJ, DJ Q! Ja, va? Nej, men Totti, jag kan inte komma hem nu. Ja, men jag ska in snart. Va? Ja. Är Gunnar på... Säg till Gunnar, han får inte vara på hos djuren. Han får inte sätta på hos djuren. Ta dem ifrån honom. Tack! Oh! Nu börjar kvällen. Kvällens första gäst är min personliga favorit. Hon har nyligen vunnit Svenska stand-up-galan. Hon är min drömkvinna. Hon är vacker. Hon är intelligent. Hon är rolig. Och det viktigaste av allt, som man och kurd. Hon är kortare än jag. Nej, det är inte tarmen som hänger ut. Kolla efter. Nej, men det är säkert inte tarmen. Kom nu. Det är dags att köra. Nu måste jag in. Komikern, kollegan och kvinnan Anna-Lena Brundin. Ge en stor applåd. Kom igen! Hey! Det är säkert att det verkar lite uppjagad när min son ringde nyss där bakom och ville att jag skulle komma hem. Det var inte så lämpligt. Vi är ju här, väl? Nej, men han ringde och han har problem med hunden. Och vi har en hund där hemma, en strävhårig tax. Han heter Gunnar. Och han skit... Jag ska säga bara, skaffa inte en sån. För jädra kåt. Han är på, man får skämmas, han är på folks ben. Han är barnens gosedjur, helt demolerade liksom. Alltså, så ringde sonen då och tjöt i luren. Mamma kom hem. Han skriker. Gunnar blöder. Hans tarm släpar i golvet. Det var inte tarmen som släpar i golvet, ska jag säga. Nej. Vad tror ni han hade gjort? Han hade först då satt på ett gosedjur så hängde den fortfarande ut sen han skrevet över den öppna verktygslådan. Dum får man vara, va? Det är så trött. Och i lördags så var jag ute och gick på stan och då mötte jag världens gäng såna rasister som går och vrålar fulla som svin var de gick där. Bevara den vita ariska rasen ren, vi vill inte blanda blod. Och blanka, bleka, finniga och jävliga ser de ut. Men är det någonting de behöver akut så är det att blanda blod. Alltså, jag vet inte om jag börjar bli paranoid men jag ser det överallt. Alltså vi lever i... en väldigt manlig värld och det är ju så härligt, men alltså bara det att den här klubben heter Stock. Det. Och här står man i den här manliga världen och det är så va, man går ut på stan, man ser så fort en minnesplats och hedersplats och det är fallosar överallt, Eiffeltornet en fallos, Sergels torg en fallos. Men var finns vårt kön representerat? Var finns vår lilla triangel? Liksom? Jag ser man omkring, var finns vi? Var finns vi? Det enda jag hittar det är sådana varningstrianglar i trafiken. Enda trösten är att de är upp och ner. Det finns bara en som är rättvänd och vad det är, jo, lämna företräde. Ja. Kan ni svara på, när är man som kvinna i ålder helt rätt? Det är inte många veckor. Och man tänker inte på att man är rätt, man missar det. Jag har bevis. När jag var 15 år då var jag djupt förälskad i Björn Borg. Men jag var för ung för honom då. Nu är jag för gammal för honom, hur fan gick det till?
Det viktigaste av allt är ändå barn. Och eftersom jag har barn så måste jag få komma in på det ämnet. Jag har ju då en son, väldigt kaxig sådan. Han föddes kaxig. Han vägde 5,5 kilo. När han var 3 år och kunde prata så minns jag att jag kom ut från duschen en morgon. Så ser han hur det hänger ut ett snöre mellan mina ben. Och mamma, ett snöre! Min son, vi kvinnor, vi blöder ibland. En gång i månaden så blöder vi. Och då är det på det här viset för oss kvinnor. Ja, vi män, vi använder plåster. Det är jävla kaxig. Sen när han var 6 år gammal, då bodde vi i Paris. Jag hade klippt page, för det är ju så modernt. Det är franskt, va? Men det funkar inte för mig, för jag har sån skandinavisk hårkvalitet. Man sitter såhär, försöker pressa in den. Sen kommer han, mamma, varför sitter du där och gör det fin i håret? Nu gör jag mig fin för min skull, för din skull, för allas skull. Vadå? Mamma, det vet du väl, det är inte håret som är viktigt. Ja, så kärt sagt, tänkte jag. Nej, det är tuttarna. Exakt. En bok, det lyxiga med att skriva en bok är ju när man skriver en roman till exempel, att man kan väva, man har så, det är så många timmar läsaren läser den här boken, och man kan väva en matta, man kan plantera saker som man sen hovar upp, så liksom man gör stand-up, man gör sin punchline, man planterar punchline. I en bok kan man plantera, det är så lyx, för man har så lång tid på sig att plantera saker på ett annat sätt. Hur provar du dina stand-up-skämt? Och vet om de funkar eller inte funkar? Ibland ringer jag kompisar och provar mina stand-up-skämt. Men det säkraste är att göra det direkt på en publik. Då kan man ju inte ha en hel föreställning med bara nya skämt. Utan de nya skämten brukar jag lägga. Jag börjar med något skämt som jag vet funkar. Och så lägger jag de nya alldeles i början. Så att jag har dem fast i huvudet själv. Och sen om inte det funkar så direkt in med säkra kort igen. Men där vågar jag alltid lägga. Efter 5 minuter ungefär lägger jag in nya skämt. Och sen lägger de alltid där. Så får de ligga där och gro. För det tar några gånger man bollar med publiken. Publiken hjälper mig att skriva skämten. Utan att de vet om det. Så är det. Efterhand. Ja, precis. Det går inte att skriva dem hemma. Sitta hemma framför skrivbordet och skriva ner dem perfekt. Utan man slänger ut en lös tråd. Och sen får de publiken hjälpa till liksom. Hur håller du ett så långt stand-up-gig som du nu är också i huvudet? Alltså, det är ändå ganska långt, ganska mycket. Ja, idag gjorde jag 45 minuter. Och då hade jag planerat egentligen 30. Fast jag hade inte planerat vad jag skulle säga. Jag tänkte hålla på 30 minuter, för att vi var ju så många ikväll. Men jag kände tid, det gick så fort och jag hade så roligt. Alltså jag gör så här. Om man uppträder ofta, vilket jag ser till att göra, några gånger i veckan helst, i alla fall en gång i veckan, så håller jag alltid allt mitt material ajour i mitt huvud. Så jag har dem i min ryggsäck som en stor kortlek. Och sen lägger jag mina kort vart efterhand jag pratar. Så de kommer alltid i olika ordning, i nytt, olika ljus. Olika, alltså med röda tråd blir olika varje gång. Så det händer ofta att kan komma fram någon publik till mig och säga, ja, det är 5:e gången jag såg dig. Och så jag, herregud, då kände du igen mycket skämt. Nej, nästan ingenting. Något kanske, säger de. Va? För det är ändå samma material. Fast det är som man lagar en maträtt, så har man exakt, så gör vi. Vi har ju massa maträtter, men det är ofta samma ingredienser. Fast de smakar ändå helt olika. För man har lagt dem i olika ordning och olika proportioner. Olika temperatur. Ja, och jag har faktiskt inte de nedskrivna heller. Och inte mycket inspelat, så skulle jag få en stråk så skulle kanske vara borta. Jag har tänkt på det ibland. Ja, exakt. Så jag har tänkt på det ibland att så dumt att jag inte bandar det jag gör, åtminstone. Så, för det gör jag ju inte. Då blir det YouTube nästa. Titta på dig själv. Ja, jag vill inte det. Jag vill inte filma egentligen. Jag vill inte se mig själv. Hatar det. Jag, ja, precis. Det skulle vara redigt. Eller jag hoppas att folk kommer att man bara lägger sin iPhone och bandar in det så att man har det i den liksom. Jag gör bara det när jag är helt nytt. Och då är det ju inte färdigt. Det är inte bra då liksom. Då bandar jag för att kunna lyssna. Vad gick fel? Vad gick rätt? Sådär. Men sen när det är färdigt så bandar jag inte det.
Alltså ärligt talat, vem straffbetalar 17 500 spänn för springer runt i samma kappa hela jävla livet? Va? Alla skulle titta och där är hull i kappan och så. Skulle bli så nörd på stan. Nej, så vet du vad jag sa? Jag sa så här, nej, nej, jag tror jag vill ha någonting med lite färg, sa jag. Alltså kommunikation för mig med en publik, det är ett gift. Och det är, som sagt, redan som nioåring på roliga timmen så upptäckte jag det giftet. Och sen dess är jag fast. Om jag inte står på en scen på 2 månader så blir jag håglös, lat, trött, seg och deprimerad. Jag måste hålla på hela tiden. Och det är för att jag känner att man inte är ensam. Det jag pratar om, när de skrattar så är det identifikation från deras sida, publiken. Och vi blir ett om det här. Man är inte ensam om någonting i stort sett. Tänker jag en tanke så alla andra tänkt den också. Fast de kanske inte har hunnit, publiken har hunnit formulera den. För att de är inne i sina ekorrhjul och sina jobb. Sina fasta jobb som de springer till och allt de har. Som inte jag har. Utan min uppgift är att tänka det de inte hinner. Tänka kanske, men de hinner inte formulera det. Och då känner jag mig inte ensam. Det är terapi. Både för mig och publiken. Jag får betalt för min terapi. Ja. Det brukar vara tvärtom. Straffet är ju, eller jag ska säga, jag betalar med min ångest. Med min prestationsångest. Mina mardrömmar jag har inför nytt material och sånt. Det är jobbigt. Det måste jag erkänna. Det är ingen dans på rosor. Så det får offra för framgången och... Ja, alltså prestationsångest. Alltså. Fruktansvärda mardrömmar. Verkligen, de är inte kloka. Alltså hemska drömmar. En dröm jag faktiskt gjort, det var så tydligt så jag har gjort en stand-up om den drömmen. Så att jag tar med publiken in i min mardröm så de får veta. Så här är det. Alltså jag har ju alltid gått in för att leva. Jag ville vara mycket med mina barn när de var små. Mina husdjur, jag älskar att ta hand om. Jag är gammalt sjukvårdsbiträde, har jag jobbat mycket som. Så att jag älskar att bara städa, pyssla, ta hand om, sådär. Det vill inte jag vara utan. Så det har jag lagt mycket tid på och gör fortfarande. Så att... Och då har ju karriären fått ta stryk av det. Jag är egentligen inte jättebra på någonting. Alltså, jag är ju bra på att sjunga. Och bra på att sjunga tango och nu jazz. Alltså publiken var fram och bara wow, wow, wow. Men jag känner att hade jag bara sjungit jazz, hur bra hade det inte kunnat vara? Eller hade jag bara gjort stand-up? Eller hade jag bara skrivit böcker? Sådär va, men eftersom jag gör lite här lite. Samtidigt, det finns ju många amerikanska konstnärer kallas de då. Som faktiskt gör allt. Salinger. Alltså det finns ju många som gör allt. Det är mer i Sverige, de är sådär... Va, hur kan det vara allt detta? Då säger de, är du mångsysslare? Nej, jag är artist. På franska heter det artist, konstnär helt enkelt. Där man, det ena ger det andra. Alltså, ja, som vi sa innan, en textrad kan bli en låt, kan bli en stand-up, kan bli en bok. Och för att få en titel så undrar jag, är det här en bok eller är det en låt? Sådär va. Och sen när man börjar skriva på det då så kanske det blir en stand-up. Eller så blir det. Jag har precis börjat på en roman. Bara tack vare att jag kan få en titel. Som jag inte vill säga för den är hemlig. Men den är jätterolig. Då kommer den på det här. Du ser här. Mitt förlag Esprit. Jag och min sambo Jan Sigurd har startat förlaget Esprit. Som ju är... Esprit är ju... Utan te då, för då blir det kläder va? Men här då utan esprit. Men det betyder ju ande och frihet och du vet, ande, så här, spiritualitet, sindighet,
fabuleringskonst. Och det har vi startat. Och det är vi ger bara ut egna böcker. Det är kaxigt. Vi har redan gett ut 6 titlar. Och vi ska även ge ut våra plattor där då. Och vi gör ju shower i vårt Esprits anda så att säga. Så det är där de hittas på Esprit. Och kommer i pocketshoppen helt enkelt. Esprit.se tror jag det är. Och jag har faktiskt det finns, vi har en hemsida. Vi har också varsin hemsida, jag säger då sen Esprit. Det har bara funnits ett år, Esprit. AnnaLenaBergelin.se. Där hittar man och Esprit och så. Och böckerna kommer nu väldigt mycket i Pocket Shop. Det är alltså ett pocketförlag. För jag älskar pocket. Man vet som att sätta sig i stranden, man kan göra hundören. Man kan bara köpa den i 60 spänn liksom. Man är klar så ger man den till någon kompis. Jo, får man påfyllning här, vad trevligt. Ja, visst. Du är snäll. Du vet, det är Oskar Lind som du kommer ihåg. Ja. Ja. Är det går att klippa väck allting. Ja, visst. Tack. Alls begrep när du sa nej. Kanske sa jag ens inte att jag tackar Gud för dig. Allt jag visste vad du kan och vill, tiden räckte inte till. Men det har alltid varit du. Kärlek lever än. Ge mig. Ge mig lite tid. Kontrasten till det här då, alltså, jag menar om man läser och jag googlar på dig så tittar man att du har varit på sig slutet av 80-talet, 90-talet. Mm. Gjort massa tv och en del film och massa böcker och ställa på hela grejen. Vad gör du för att koppla av om man vänder de motsatsen till det här? Mm. Vad gör du för att inte komma i vägen? Eller du har kanske... Jag har gått i vägen en gång faktiskt. Fast inte så att jag blev så där sjuk och hamnade i rullstol eller så. Men jag var tvungen att sjukskriva mig i flera månader. Jag klarade inte ens att steka blodpudding. Jag verkligen klarade inte att steka blodpudding. Jag brände all mat. Jag var livsfarlig för hela familjen. Jag kunde inte klära själv. Jag visste inte vilken ordning jag ska ta strumporna och, eller ytterkläderna. Alltså, det var helt och det hände på, jag kollapsade på en scen uppe i Norrland. Så sen kände jag varningssignalen när jag, du är efter det är då jag har lärt mig. Du frågade tidigare i intervjun, hur klarar man allt detta? Jo, man tar en dag i sänder. För att om man ska försöka få greppa framtiden och allt så där, då blir man galen. Och man vet ju inte ens om den finns. Jag brukar säga att min farfar sa, lev inte efter framtiden, du kommer ändå aldrig i framtiden. Så att här och nu, och då kan man inte göra annat än kontrollera just det här som är nu. Nu tar vi detta, och sen tar vi det, och sen tar vi det. Och det är ett väldigt bra knep. Sen jag slappnar av så älskar jag, jag kan hyra 5 filmer. Och så kan jag ligga och se 5 filmer på raken. Eller tv-serien Mad Men som jag fastnade i. Kan jag säga hur många program som helst på raken och bara in i dimman med dem och glömma helt mig själv och min egen värld. Alltså, jag var i Mad Men, jag levde i den filmen. Så film mycket hemma i sängen. Bara, jag har sån jätte-tv. Och sen väninnor. Sitter och bara, jag brukar säga babbla. Det låter ju sådär förklädande, men verkligen prata, du vet, stort, smått, hur om allt bara. Och framförallt jag älskar att lyssna när de pratar, för jag är så trött på min egen röst. Och ta del av deras liv och deras problem och engagera mig i det och komma helt bort från mig själv. Det är avkoppling. Eller
Men nu har jag inte husdjur längre. Men de gånger jag träffar ett djur, en katt eller en hund. Att gosa med en katt i timmar. Bara ha den på magen så här. Det är healing för mig. Det är liksom. Eller träning. Träna, du vet, så att man bara går in i någon sorts annan dimension. Man springer på ett löpband bara. Eller på bara springer ut. Alltså helt väck. Vad är det som knyter samman allt det här med dryck och film, tv, stand-up? Vad är den gemensamma nämnaren i det här liksom, som gör att det hänger ihop? Liksom? För det känns lite grann som du sa själv. I USA kan man göra många olika grejer, men i Sverige så känner vi så här. Man måste vara väldigt smal och i sitt lilla område. Det måste ju finnas någon gemensam nämnare. Gemensamma nämnare är väldigt mycket kärlek till människor och djur. Alltså livet. Och i allt jag gör så försöker jag att det ska verka till att det ska vara empatifrämjande. Så att jag vet inte att man ska skratta ut någon som ligger till exempel. Eller, jag tycker också att det är taskigt att... Alltså våra svenska politiker, jag tycker de gör de flesta verkligen sitt bästa och sådär. Jag vill inte sparka på dem för att de ser ut på ett visst sätt eller sådana saker, utan då måste de verkligen ha gjort någonting som är illa. Då kan man, men det är svårt att skämta om, för det är svårt att hitta hur skämt. Utan empati, främjande, humor, och det har jag även i mina böcker och mina sånger. Identifikation, empati. Ja, för människor och djur. Det är det gemensamma för allt jag gör. När jag sjunger är väldigt mycket sådant. Jag vet att folk ska komma in i en film när jag sjunger. De ser bilder, att de kommer in i, känner dofter och kommer in i det jag sjunger. Sällan komiska texter. Jag hade en komisk text idag. Jolene, Jolene, fast Katrin, Katrin. Som blir rolig på slutet, men... annars brukar jag sjunga sånger som inte är roliga faktiskt. Men så är jag rolig runt omkring dem. Före och efter. I introt säger jag något kul. Eller efter. Så öppnar man upp. Och så kommer sången som puff, som ett spjut. Rätt in. Publiken är helt värmlös. Det skapar kontrasten, menar du där? Ja. Skrattet öppnar upp. Men skrattet är ofta... ofta om man gestaltar... som Johan Glans är väldigt duktig på. Då skrattar man... utan att använda huvudet för mycket. Men när man skämt som kräver... hjärnan... vet, 1+1=2... alltså sånt. Då kan hända publiken distansera sig. Men en sång... musik och text som är perfekt ihop... då, det går inte emot, man bara, det går rätt in här, det går inte via huvudet. Samma sak med pantomim, det var därför jag började med pantomim, för att pantomim, jag såg publiken bara såhär, och satt och hängde med, de tappade sina egna ansikten, de glömde bort, så det var liksom med i mina rörelser i det jag berättade, och det var bortom språk och text som ju är ett filter för att nå hjärtat. Musik är samma sak, det går direkt i hjärtat. Språk, texter gjorde det där, för det kom och komedia dell'arte och allt det här. Det var ju för att gå förbi språket. Då kunde ingen sätta dit dem heller, när de var politiska. Så. Fina grejer. Du har verkligen sparat in det här och studerat. Ja, genom, mycket genom egen erfarenhet. Man känner ju direkt när publiken blir så här, vad säger hon nu? Om jag till exempel är feministisk, sådär. Börjar de vissa så här.
Det gällde att lirka liksom och säga något plötsligt något väldigt dumt avväpnande eller slå på sig själv och sådana saker så att publiken kan slappna av. Så man kan hålla på sådär. Ah. Det är träning. Jag menar, för länge sedan när jag var feministisk, jag minns på Norra Brunn många, många år sedan, så har jag liksom för taketet, som det heter, det är Lumumba-taketet, taketet var jag, det kan, alltså för hårt. Då hade jag läder, lite nitar, fräck sminkad, och så stod jag liksom och sa fitta och sådana grejer. Det går inte. Det blir för hårt. Och så var jag ung och snygg på den tiden. Så det, men nu när man är äldre, det är mycket lättare. Du kan säga fitta. För det är ofarlig. Jag är ofarlig. Jag är inte ung. Och ja, ändå, ofta så kör jag lite så här gulligare kläder eller sånt. För att jag svär ganska mycket. Så man måste ha en balans. Så det svåra är, det är väldigt, väldigt svårt att göra humor av politik. Alltså det är väldigt, väldigt svårt. Jag kör min feministiska humor och det är politik på ett sätt, va. Men jag skulle vilja göra humor av Putin till exempel. Och jag har köpt rätt mycket böcker nu om Putin, så att jag ska sätta mig in i det. Men det är svårt. Jag beundrar någon som kan det, men då, i Sverige, vem har gjort det? Liksom? Det är ju Ron Eriksson, tycker jag, har gjort rätt, gjorde bra saker på sin 80-talet där. Så. Men det var ju alltid... Men du hade väldigt mycket... Det är väldigt svårt, alltså. Jag har ju nästa punkt, alltså, är... Frågan är, skulle du vilja passa vidare den här intervjun till? Nu? Ja, men om du tycker att du ska träffa och få intervjun. Om något får svar. Någon du är nyfiken på? Oj. Kristina Lugn. Tycker jag är fruktansvärt rolig människa. Man ser henne för lite, tycker jag. Mm. Och hon är så rolig för hon är inte politiskt korrekt. Hon överraskar hela tiden. Ja, Kristina Lund. Har du någon fråga du skulle vilja ställa till henne eller något du skulle vilja veta om henne? Något svar på honom, liksom? Ja, hon skulle säkert svara väldigt sådär roligt och kryptiskt. Hon skrev sig för sig dit redan som sexåring. Hon har aldrig slutat. Hon håller på. Hon har det här drivet, va? Hon är fantastisk. Hon är en av mina stora idoler. Vad skulle jag fråga? Om hon... Jag tror nästan jag vet vilka svar jag skulle få. Jag skulle nog vilja ta en annan fråga eller saker som... Ja, jag menar, är du lycklig? Vad ska hon svara på det? Vad har du för framtidsprojekt? Jag tror hon tar en dag i sända hon också. Ja... Men en nära personlig intervju skulle vara roligt. Hon är häftig. Det är din stora idé, alltså. Nej, hon är en av dem. Vilka har hon fler? Ja, det är tyvärr många äldre så just. Viktor Borg är ju död. Han har inte varit så snäll och så, men han är ju mästare på timing. Och att han vågade ha samma material hela sitt liv. Så man bara renodlade och renodlade och renodlade. För att man ska inte slänga bra material, tycker jag. Jag hade ju skämt idag som jag har haft i 20 år. Publiken skrattar för att de hörde dem för första gången. Eller har de hört dem förut, men de har glömt det för att jag har annan tajming idag. Jag har en annan ljussättning på dem, som ingredienserna som berättar maträtterna. Liksom. Bra material ska man inte slänga, tycker jag. Men det är sådär, om kollegor står och lyssnar så skäms man. För att de säger, ja, du tänker, hon kommer här med gammalt material och sådär, va. Men man måste förtränga det, för att publiken är publiken. Och de vill höra bra material. Så länge publiken... Jag vet inte om jag hade det. Jag vet inte om jag hade det idag. Men jo, det här, varför skulle det ena utesluta det andra? Det är 15 år gammalt. Mitt öppningsskämt. Det var inte direkt i öppningen, men det är gammalt. Jag tycker det är så bra. Jag kommer aldrig se på det här. För det är så sant. Och sanningen är rolig. Och ibland brukar jag säga, vad gäller mina feministiska skämt, att ja, de är väldigt gamla, men de håller ju fortfarande. Och vad säger det om hur det har gått? Mm. Det enda jag kan slänga dem för att de inte är aktuella längre, då gör jag det.
älskade du dig för 10 år? Ja, jag trodde ju att jag skulle, när jag var yngre så trodde jag att jag skulle bli pensionär vid den här åldern. Hur kunde jag tro det? Men man har inte rätt perspektiv i det. Alltså, så idag känner jag mig ju inte, alltså aldrig i livet att jag vill sluta jobba nu. Jag har sparat, pensionssparat bra, så jag skulle kunna det. Och leva hyfsat liksom, men det vill jag inte. Utan jag vill fortsätta skriva, uppträda, producera. För jag spelar ju inte golf till exempel. Så vad skulle jag hitta på? Bara läsa böcker? Nej, jag vill ju, om jag läser böcker, vilket jag gör mycket, så vill jag ju, då följer jag idéer så att jag vill göra någonting. Så att det går ju så här. Så att, nej, jag vill göra samma som nu. Alltså jag vill inte ha det annorlunda faktiskt. Det vill jag inte. Men jag hoppas att jag sjunger jättemycket jazz då. Att man... Wow. Kom igen, släpp loss, milor, det finns det hopp, milor. Det finns så många läppar som väntar på din kyss. Se så kom loss, milor, en liten flopp, vadå? Låt henne gå, låt inga känslor hitta på fler hus och ta det kallt, milor. Och försök att tro att snart igen trots allt lägger livet med amor. Vi har hört det där förut, ändå är det alltid nytt. Wow. Att det smärta vid ett slut och när kärleken... Jag ska börja med dansen nu igen, ta upp det. Jag dansar mycket för... Alltså, vem börjar dansa på äldre dag? Men det, är inget, det kan man ju gott göra. Hur gör man det? Har publikbehållning? Vilken står upp och dansa liksom? Men... Nej, jag är inte rädd för det. Jag kommer inte måla tavlor, det tror jag inte. Men man ska aldrig säga aldrig. Jag kommer inte ha gröna fingrar, tror jag inte heller. Det är många som får det när de blir äldre. För att rota tårta i trädgården och sånt. Jag är så dålig på växter, så det anar jag inte. Det hade jag önskat att jag hade husdjur. Men det är så svårt när jag reser mycket. Jag vill resa. Jag älskar att resa. Jag har redan ett litet hus i Frankrike. Det var min dröm. Det skaffade jag i januari. Och... Jag vill kunna vara med där och tala, jag vill kunna tala flytande franska. Det kan jag inte. För att förstå vad de säger. För de pratar så jävla mycket, fransmännen. Och vad är det de pratar om? Så engagerat som de gör. Va? Erika som undrar om man blir lika bra och framgångsrik som du. Ja, bra och framgångsrik. Det är ju hennes... Det var så, det där. Ja. Man ska inte jämföra sig med andra, man ska tävla med sig själv och man ska följa sitt hjärta, det man har lust med. Till exempel så vill jag göra en tangoplatta. Ingen jävel ville höra argentinsk tango, men jag ville sjunga argentinsk tango. Och då översatte jag massa argentinsk tango och så tog jag kontakt med musiker i Buenos Aires och så sökte jag bidrag från ABF överallt för att få hjälp att få göra detta och argentinska ambassaden. Och så det kräver ju mycket jobb. Och så blev det. Just do it. Det är ju Nikes tes. Men jag skrev det i min dagbok redan när jag var 12. Så jag var först. Så jag borde tagit patent på den. Men nu äger de den. Så det är det handlar om. Just do it. Följ hjärtat. Gör det. Gör, jag säger alltid till mig själv. Gör bra saker. Så kommer saker av sig själv. Vad hade du gjort om du inte gjorde det du gör idag? Jag hade jobbat inom vården. Jag hade varit läkare, men då ville jag bara lära patienterna. Det är viktigt. Och det är inte alla läkare som är. Jag hade jobbat med något vårdande. Jag har mycket humor inom vården. Jag har jobbat inom vården som sagt och mycket skratt. Man är så nära livet och döden. Och, det är liksom man är i publiken. Men det är liksom, det hade jag gjort. Men jag är ingen morgonmänniska, så det är problemet, va? Man ska ju börja 7. Och så får du ha nattskift. Ja, jag jobbade natt också. Jag har gjort mycket. Natt är rätt mysigt, för då kommer man just på åldringsvården och på natten så är de så goa, de ligger där i sängen och de ringer och så vill ha ett glas mjölk eller någonting, eller tröst eller
De har haft en mardröm. Och då har man tid. Då har man inte på dagen. På natten har man tid. Så det är rätt mysigt om man är nattmänniska, vilket jag är. Så jag jobbar natt många år faktiskt, tror jag. Ja, tack så mycket för mycket trevlig tid. Tack så mycket. Tack för bra frågor. A production of christianshawn.com. And if you have a story you want to tell the world, don't miss the opportunity now to contact christianshawn.com.